Det är klart för en start. Lopp 7. Midrocklöpet. Och det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens sjunde lopp. Vi har mot ledning 4 Håksätter. Svarten närmast följd av 6 i Moelven. Så pressar och övertar 6 i Moelven ledningen. Leder och närmast följd av 4 Håksätter. Svarten vi har invändat som tredje häst 8 Blitjur. Vi har fram i andra spår 12 Karlängs Lill. Får i sin rygg nu 8 Blitjur. Vi har invändat som tredje häst 1 Bläs Linus, följs i andra spår av 3 Rubus, med i andra spår sen 10 Eltebos Höjby Sara. Vi har 6 Moelven i täten, börjar halvarvet på 25,6. Leder med 12 Karlängs Lill i andra spår, rygg på ledarna följer 4 Håksätter, svarten i andra paret utvändigt för 8 Blitjur i tredje paret invändigt. Där ser vi ett Bläs Linus, i andra spår har vi 3 Rubus, vi har fram via tredje spåren avancerande 2 Gustav B. I det fjärde paret invändigt följer 11 Karlängs Linda i andra spår, 10 Eltebos Höjby Sara och med i tredje avancemang i tredje spår ser vi 9 Silverstjärna avslutar gör 7 Hugo. De går ut nu på den sista bort till långsidan med 6 Moelven i täten. Fram i tredje spår 2 Gustav V. Vi har ryck på den 4 Håksätter Svarten. Vi har ett varv som passeras på 27,2. 6 Moelven med mindre än 600 meter till mål har i andra spår nu 2 Gustav V. Sen följer 4 Håksätter Svarten. Vi har 9 Silverstjärna. Sen följer ett Bläs Linus invändigt sen 8 Blitjur. Men in i slutsvängen går i andra spår 2 med i andra spår med övertag 2 Gustav V. Över innerspåret 6 Moelven. Sen följer 4 Håksätter Svart i rygg på ledarna. Med i andra spår 9 Silverstjärn. Och nu via tredje spåren attackerande ett Bläs Linus. In på upploppet kommer i andra spår. Nu en längsledning 2 Gustav V. Går undan närmast följd av 9 Silverstjärna. Galopperar ett Bläs Linus. Mitt på upploppet här i en längsledning har vi 2 Gustav V. I andra spår 9 Silverstjärna. I andra spår närmar sig nu 9 Silverstjärna. Vi har övertag för 9 Silverstjärna. Så närmar sig 4 Håksätter Svart. Men vi har 9 Silverstjärna.